er hur man packar Trixteaterlådan. Här är allting som ska i. Vi kommer att packa ner 12 stycken stora käglor, 6 stycken små käglor, 8 par devilstickpinnar och 8 devilsticks, 8 stycken diablos med 8 diablopinnar. Så här många tallrikar med jättemycket tallrikspinnar, och så dukar och en rollabåla. Okej. Och då, det första man gör är att man börjar med käglorna. Man börjar med de stora käglorna med svartska. Och så lägger man dem först 9 stycken in till den högra kanten. Med varannan så här. Och då brukar jag alltid försöka få 3 stycken av olika färg över. Som man kan ha överst, som man har lätt tillgänglig om man behöver visa. Sen ser man till att de ligger rakt så att de inte ligger så intryckt. Sen tar man sina diablos och så ställer man de 4 största in till så här som ett stopp mot käglarna. Sen tar man de 3 avblivna stora käglarna, lägger dem ovanpå så här. Vartannat håll. Sen tar man de små käglarna, fortsätter bygga på här. Och nu så ligger käglorna relativt stilla här, även när man flyttar lådan så kommer de ligga kvar. Det vi fortsätter med sen, det är att lägga i devil sticks. De lägger man längs med kanten här, framför käglorna. Så packar man ner dem. Så här. Hela vägen in till den högra kanten. Så. Sen fortsätter vi till diablos, bygger på varann på höjd, största längst in, minsta längst ut, så. De här ramlar ofta när man flyttar lådan, men det spelar ingen roll. Sen tar man sina tallrikar, man ställer dem i mitten, bak i hålet som blir här. Sen tar man sina devilstickpinnar, gör dem till bunt. Och lägger dem på vänster sidan om tallrikarna. Sen tar man sina diablopinnar till höger sidan om tallrikarna. Till vänster om diablosarna. Man tar sin rollabåla fylld med dukarna som man har stoppat här i. Lägger den framför tallrikarna. Tallrikspinnarna. Lägger man snett över käglorna. Och sist men inte minst så tar man sin rollabåla-bräda. Lägger den snett över diablos och rollabåla. Man kan också välja att lägga den snett över käglor och diablos. Det är också okej. Sen så stänger man sin låda och så lever vi alla lyckliga i alla våra dagar. Hurra! Om ni inte gör så här så är jag ärlig.